God morgon och varmt välkomna till frukostseminarium online om framtidens föryngring. Jag heter Ulrika Lagerlöf och är kommunikationsansvarig på Skogssällskapet. På seminariet idag kommer Mats Berlin från Skogforsk att berätta om vad du ska tänka på när det gäller plantval, hur verktyget Plantval Optimal fungerar och på vilka sätt skogsträdsförädlingen kan göra oss bättre rustade inför framtiden. Mikael Edman och Lennart Nilsson, skogsförvaltare på Skogssällskapet, kommer att dela med sig av konkreta råd och tips. Vilka är de viktigaste faktorerna för att lyckas med din föryngring? Och hur kan du i föryngringen skapa en mer varierad skog? Du som deltar kan ställa frågor i chatten som vi kommer att ta upp och besvara under seminariets gång. Om det kommer in fler frågor än vi hinner svara på så kommer vi att lägga ut svar på dessa i sociala medier i efterhand. Seminariet spelas in och du kommer att kunna se det i efterhand. Inga personuppgifter från er som lyssnar eller ställer frågor kommer att publiceras. Seminariet är en timme långt och vi kommer att avsluta senast klockan 9.00. Innan vi börjar ska jag berätta lite kort om Skogssällskapet. Vilka är vi då? Ja, vi utvecklar och sköter skogsfastigheter åt privata och offentliga skogsägare i Sverige, Finland och Lettland. Vår skogsförvaltning innebär att vi tar hand om helheten åt våra kunder. Vi lägger upp en långsiktig plan för skötseln av skogen och hjälper också till med allt annat som rör skogsägandet. Redovisning, deklaration, generationsskiften, intrång, upplåtelsefrågor och viltanpassning är exempel på det. En sak som skiljer oss från många andra aktörer är att vi är fristående från virkesindustrin. Vi har alltså inga ägarintressen i sågverk eller massaindustrier utan utgår från våra kunders mål och intressen när vi sköter skogen. I Sverige har vi 22 kontor, från Hässleholm i söder till Vilhelmina i norr. Vi äger också egen skog i alla länder som vi är verksamma i. Skogssällskapet ägs av en allmännyttig stiftelse som delar ut avkastningen till forskning om skog och naturvård. Ungefär 15 miljoner kronor per år. Och med det har det blivit dags att släppa in vår första talare, Mats Berlin. Hej Mats! Hej Ulrika och hej alla lyssnare. Ja, Mats Berlin heter alltså jag. Jag jobbar som skogsträdsförädlare på Skogforsk i Uppsala. Jag ansvarar för granförädlingsprogrammet i Mellansverige. Men jag är också redaktör för ett verktyg som heter Plantval. Och jag har också jobbat en hel del med klimatanpassning av förädlingen på Skogforsk. Så jag ska alltså prata om svensk skogsträdsförädling i allmänhet. Men speciellt då hur vi jobbar med klimatanpassning kring de här frågorna. Så då kan vi gå vidare till att titta på hur klimatförändringarna påverkar skogsbruket. Ja, dels så är det ju så naturligtvis att klimatförändringarna påverkar tillväxtförutsättningarna. Blir det varmare så kommer också vegetationsperioden att öka och det kan också bli så att vi får mer extremt väder. Det kan bli stormar, det kan bli mer nederbörd, det kan bli froster, faktiskt fler froster än vad vi har haft tidigare. Men riskerna kan också öka och då har jag illustrerat de här riskerna med några stycken risker som kan tänkas öka med ett varmare klimat. Rotröta kan spridas mer. Barkborrarna har vi haft problem med de senaste åren. Men också då de här två sista bilderna på granar som visar på riskerna, potentiella risker som kan öka när det gäller frost och torka. Och då kan vi sedan titta på hur vi kan jobba med klimatanpassning i svensk skogsbruk. Ja, det finns ju ett antal saker man kan göra. Man kan ju förstås jobba med ändrade omloppstider, korta dem till exempel. Man kan ha andra skötsel, sätt att sköta skogen. Man kan välja blandskog. Man kan också tänka sig nya trädslag och hur man väljer trädslag på sin planteringstrakt. Och det, några av de här sakerna kommer vi få höra mer om längre fram i det här seminariet. Men jag ska prata om skogsträdsförädlingens möjligheter att hjälpa till i klimatanpassningen. Och då kan vi gå vidare. Och titta på hur detta kan göras. Och då finns det egentligen två tidsskalor som skogsträdsförädlingen kan jobba med. Det ena är en omloppstid som vi brukar säga för en förädlingspopulation. Och då pratar vi om 20-30 år. Men det andra är också vad vi kan göra redan idag genom att välja rätt plantor.
Jag ska prata om båda de här sakerna, men jag ska börja med att prata om det lite mer långsiktiga som skogsträdsförädlingen arbetar. Då kan vi gå vidare. Och bara då en bakgrund till skogsträdsförädlingen i Sverige. Det är så att Skogforsk ansvarar för all skogsträdsförädling i Sverige. Men det är bolag och skogsägarföreningar som ansvarar för fröplantagerna, alltså det som producerar de plantor som kommer skogsbruket till nytta. Då tar vi nästa. På Skogforsk så bedrivs förädling för ett antal arter. De absolut största insatserna vi gör när det gäller förädling är på tall och gran. Vi jobbar också med aktiva förädlingsprogram vad gäller contortatall, björk och sedan några år tillbaka också sibirisk lärk. Sen bedriver vi förädling på ett lite mindre aktivt sätt. Vi håller koll på de här trädslagen och har möjlighet att öppna upp för ett mer aktivt förädlingsprogram inom dem. Vi har skapat förutsättningarna för det. Och det är ett antal träd som lövträd som ek, ask, bok, men också en del exotiska trädslag som sitka, gran och Douglas. Samt lite hybridarter som hybridlärk och hybridasp. Och om vi då sedan tittar på hur själva förädlingen går till och vilken historik vi har i Sverige idag, så är det som så att man börjar med att gå ut, eller vi började med att gå ut i skogen och välja träd, något som hette plusträdsurval. Alltså man gick ut och tittade i ett bestånd och bedömde att de här träden såg väldigt bra ut. De växte bra, de hade god kvalitet, de såg vitala ut. Det gjorde man så kallat plusträdsurval. Det var så det började. När vi gjorde det, samtidigt så anlade vi de första fröplantagen av de här plusträden. Man tog ympkvistar av dem och ympade upp dem i arkiv som sedermera blev de här första allra äldsta fröplantagerna som heter 1O. Och det skedde på främst 50-talet. Några tiotal år senare så kom man på att vi behövde egentligen lite fler plusträd. Vi behövde en större bas att välja ifrån. Så på 70-80-talet så gick man ut och gjorde samma sak igen. Och även den här gången så anlade man ett antal fröplantager baserat på just de här plusträdsurvalen. Och de kallas för 2 andra omgångens fröplantager. Samtidigt som man gjorde detta så tog man alltså och avkommeprövade de här träden. Alltså man testade avkommorna från de här träden som man hade valt ut i skogen. Och det är det som kallas genetisk prövning i den här delen som ser ut som en snurra. Vi brukar kalla det för förädlingssnurran. Och när man har gjort den här genetiska prövningen, då vet man alltså vilka träd som har en bra genetik. Inte bara vilka träd som ser bra ut i skogen. Och någonstans från 80-talet och fram till millennieskiftet så skedde den här genetiska prövningen. Och man fick resultaten på vilka träd som faktiskt var genetiskt bra. Och då gjorde man samtidigt en insats och började anlägga det som kallas för tredje omgångens fröplantager, eller 3O. Och det är det steget som heter urval. Då har vi alltså gjort ett genetiskt urval. Och då har man dels då den här, vad ska man säga, produktionspopulationen till fröplantagerna som kommer skogsbruket till nytta. Men sen kan man alltså också gå vidare i den här genetiska snurran, den här förädlingssnurran. Och börja korsa de här genetiskt utvalda individerna med varandra. Skapa en ny generation. Man testar avkomman av de här korsade föräldrarna. Gör en ny genetisk prövning. Och så fortsätter man i den här snurran. Det här plusträdsurvalet är bara för att starta upp själva snurran kan man säga. Det här tar ungefär 20 och ibland 30 år beroende på vad vi är i landet. Att genomgå en sån här varv i den här förädlingssnurran. Och vi har bedömt att man får ungefär 10-15% förbättrad arealproduktion per generation, per varv man gör i den här snurran då. Och i dagsläget så har vi alltså kommit en bit i den här snurran och har egentligen möjligheter att börja skapa då den fjärde omgångens plantage nu med start kanske om något år eller så. Och nu när vi har gått igenom historiken om förädlingen så kan vi titta på nästa steg. Och det är vad det är vi gör urvalet på egentligen. Hur bedriver vi det här förädlingsprogrammet? Och de flesta kanske vet att förädlade träd växer bättre. Och det är en av de 3 likvärdiga målen vi har inom förädlingsprogrammet. Det är det som vi kallar för ökad värdeproduktion. Men det är faktiskt så att det är 2 andra mål som är lika viktiga för oss.
Det ena av dem är att vi ska kunna vara förberedda för en framtida klimatförändring, och det är det jag ska prata lite mer om i just det här seminariet. Och det andra, utöver ökad värdeproduktion, är att vi ska bevara, fast vi vill snarare använda ordet förvalta, den genetiska variationen. Och då kan vi gå vidare och se hur vi jobbar med det. Klimatanpassningen inom förädlingsprogrammet bedrivs genom något som kallas för Multiple Breeding Population Systems. Och det illustreras av den här figuren på vänster sida. Där är två stycken axlar. Det ena är breddgrad, och det ska alltså representera fotoperioden i landet. Och den andra axeln är temperaturklimat, och i det här fallet har vi vegetationsperiodens längd. Och det gula man ser där är egentligen Sverige projicerat på de här två axlarna. Och de här prickarna ni ser med ringar runt, det är olika förädlingspopulationer som vi har. Och de här förädlingspopulationerna ska vara anpassade för just den här kombinationen av fotoperiod och vegetationsperiod. Och temperaturklimat. Och för tall och gran har vi rätt många sådana här förädlingspopulationer. Ja, över 20 stycken som ska täcka in Sverige. För contortatall är det lite mindre, för där är det bara några Sverige egentligen bedriver den mer aktiva delen av förädlingen, och för björk är det ännu lite färre. Men hela tanken med det här systemet är att när det blir varmare så kommer hela den här gula grafen, alltså Sverige, att skiftas lite åt höger. Fotoperioden är konstant. Och då kommer vi alltså ha förädlingspopulationer som är anpassade för ett varmare klimat genom att välja ut att testa dem på lite varmare lokalklimatiska förutsättningar än de andra. Så vi försöker hänga med i den här förändringen av klimatet i den här, vad ska man säga, omloppstiden av 20-30 år. Så på det viset kan vi alltså förbereda oss för ett framtida klimat på den sikten, om man säger så. Och då kan vi gå vidare till och titta på hur vi bevarar den genetiska variationen. Jag har dimmat ut bakgrunden, för den är ganska teknisk. Men i princip kan man säga följande. Det finns en avvägning mellan genetisk vinst och genetisk variation, eller diversitet som man ibland säger. Man kan inte, skulle man vilja ta de allra allra bästa individerna, så är de ofta besläktade. Och då får vi in släktskap i förädlingsprogrammen, och det kan på sikt leda till inavelsdepression. Så att den här avvägningen har vi gjort väldigt noga och ganska konservativt faktiskt. För att vi har då gjort populationer som ska vara uthålliga för förädlingsframsteg i 50-100 generationer. Vi brukar säga fram till nästa istid ungefär. Och då ingår naturligtvis att vi vill bevara den genetiska variationen. Och då gör vi också en ansats att spara, vad ska man säga, ovanliga genkombinationer till en viss del. Och det är alltså en del i att bevara artens utveckling också. Så man kan säga att det är ett bevarande program inbyggt i förädlingen också. Och sen kan vi titta lite grann på hur vi gör själva, vi går till nästa bild här, hur vi gör den första punkten som ni kanske känner till mest, den ökade värdeproduktionen. Inom varje förädlingspopulation så har man ett mål att förbättra trädens vitalitet, tillväxt, men också i olika mån stam- och vedkvalitet på träden. Och det här är ju ganska traditionella mål som man har då, väldigt bra naturligtvis. Men en sak som kanske sällan tas upp är det faktum att vi också väljer för robusthet. Alltså stabilt uppträdande över olika typer av miljöer. Och på nästa slide här så kommer jag visa hur det går till. Det är nämligen så att när vi testar de här avkommorna av de här träden som vi har tänkt att välja, så testar vi dem inte på en plats och inte på två, utan på fyra olika platser så testar vi de här avkommorna. Och då när ni såg de här populationerna som jag visade några slides tidigare, då kan den här gröna cirkeln representera en sådan. Det är målområdet för den där populationen. Och då väljer vi att när vi ska testa de här individerna som ska passa för det här målområdet, då testar vi på en plats som är lite nordligare, en plats som är lite sydligare, en plats som är lite varmare och en plats som är lite kallare. Så att vi testar de här avkommornas förmåga att hantera en viss skillnad i klimatet, och dess uppträdande inom det här målområdet ska vara robust. De ska prestera bra på alla de här fyra platserna samtidigt. Då får vi ett visst mått av robusthet och anpassningsbarhet inom det här målområdet samtidigt som vi gör det här urvalet. Och det är en aspekt som är väldigt viktig att ha med när vi pratar om klimatanpassning av skogsodlingsmaterial som är förädlat. Kan vi gå till nästa? Sen då är det så att på sistone så har vi börjat
titta närmare på det här med tillväxtrytmen. Speciellt för gran, som är, det är så viktigt för att gran är ett sekundärträdslag som man planterar oftast på vad ska man säga, olika typer av trakthyggen. Så de utsätts för en annan situation som de kanske har gjort naturligt då. Och då är tillväxtrytmen väldigt viktig, skottskjutningen är väldigt viktig, invintringen är viktig. Så det här mäter vi och håller koll på i förädlingsprogrammet, både i plantskolan och i fält. Och i ett led av detta så har vi sedan 2013 anlagt klimatstationer, temperaturstationer i alla våra fältförsök som vi testar våra avkommor i. För att hålla koll på vad händer på den här lokalen under den här tiden när plantorna står där. Har det blivit en frost? Har det blivit en värmebölja? För att se då om vi kan hitta mönster i om vissa sorter beter sig bra när det blir väldigt varmt eller när det blir väldigt blött eller när det blir en frost eller så. Så då kan vi koppla de här riskerna med en tillväxtpotential och det kan man då på något sätt använda sen då när vi vet vilket klimat de här plantorna har upplevt och då anpassa för framtida klimat också. Så då kan vi gå vidare till, nu har vi då gått igenom hur trädsförädlingsprogrammet arbetar på lite längre sikt. Det här själva förädlingsprogramsarbetet. Men frågan som kanske är mer aktuell för er som ska plantera någonting idag, det är ju vilka plantor ska jag välja för att göra en så god klimatanpassning som möjligt när jag anlägger mitt nya bestånd. Och då ska vi titta vidare på hur det fungerar. Och då kan vi titta på nästa slide här där vi ska notera för det första att de flesta plantor, och nu är det tall och gran som är absolut största trädslagen i Sverige, är förädlade. Den här grafen till vänster är från, ja, den är från 2019 nu, men man ser trenden. Tall är den rosa grafen och gran är den blåa grafen. Och det visar att liksom användningen av förädlat material har ökat hela tiden. För tall är det nästan 100%, för gran är det ungefär 70%. Som är från fröplantager. Och de är alltså förädlade plantor från fröplantager. Antingen de här 1O, 2O eller till viss del 3O. Och då kommer vi in på den där andra punkten. Det är så många plantor som kommer från fröplantager. Men fröplantager är inte en enhet. Den ena fröplantagen är inte den andra lik. För det första när jag sa de här 1O, 2O, 3O. Så innefattar de också olika genetiska vinstnivåer. Och det visas med den här stapeln i mitten. Det där är förväntad ökad arealproduktion för de här olika plantagekategorierna. För de gamla 1O-plantagerna ungefär 10% ökad arealproduktion mot att använda oförädlat beståndsfrö. 2O ligger på ungefär 15%, lite mer heterogen grupp. Men 3O ligger på hela 25%. Så det är klart att det är en skillnad om man ska ha en planta som växer 10% bättre eller 25% bättre. Det andra är att fröplantagerna har olika anpassningsprofiler. Och det visar den här grafen längst till höger med de här olika färgerna. Varje sån här färg är en frözon som en fröplantage är mer eller mindre anpassad till. Och det är klart att man kan inte använda samma fröplantage över hela landet utan det måste vara anpassat till just de förutsättningarna där de här träden som ingår i plantagen är utvalda för. Och då kan vi gå till nästa och konstatera utöver detta att ett förändrat klimat naturligtvis då kommer att påverka de här användningsförutsättningarna. De är ju inte statiska när klimatet ändras. Tack och lov så vet vi en hel del om hur de här olika fröplantagerna, provenienserna, trädsorterna reagerar när klimatet ändras. Den där bilden i bakgrunden där visar på reaktionsmönster när man flyttar olika typer av material på olika platser i Sverige. Alltså vi kan prediktera hur de här sorterna kommer att bete sig om man flyttar dem lite grann antingen i fotoperiod, alltså ljusklimat eller i temperaturklimat. Och de här modellerna, de är inbyggda i plantval. Och vad är då plantval för någonting? Jo, om vi tittar på nästa sida här så kommer vi se att det är ett webbverktyg som finns tillgängligt på antingen skogforsk.se eller skogskunskap.se. Och det är ett verktyg som ska hjälpa skogsägaren att välja plantor på sin föryngringsyta. Plantval som verktyget heter kan man säga. Det här verktyget finns för tall och gran. Det finns också förenklade varianter av kontorta, tall och björk. Men tall och gran är de som är mest utvecklade. Och det här verktyget är också mobilanpassat. Så det är lätt att använda det på en smartphone eller en padda ute i fält till exempel. Och
Om vi går in lite djupare i plantval så kan vi titta på nästa slide. Och då är det som så att plantval tall och plantval gran är lite olika. För samtidigt som plantval är implementerade verktyg så är det också en plattform för forskning. Så det pågår ständigt forskning, ständigt förbättringar på de här verktygen. Och för tall har vi i dagsläget kommit lite längre än för gran. För tall har vi lagt in nya modeller som är baserade på avancerade klimatdata. Och det är därför man ser små rutor i kartan när man går in i tall. Jag ska prata mer om de här rutorna lite längre fram. För tall så finns det ett gemensamt verktyg för Sverige och Finland där även finska frökällor finns med. Och för tall så kan du också välja klimatscenarier. Men den här delen är under utveckling för i dagsläget har vi bara ett scenario att välja mellan och jämföra med inget alls som man säger så då. Men det där kommer att komma mer alldeles inom en snar framtid. För gran är det lite äldre modeller som gäller, men där pågår ett stort samarbete tillsammans med Sverige, Norge och Finland och delar av Baltikum för att utveckla nya gemensamma modeller. Och där samarbetar vi ett stort EU-projekt som heter BeForest. Men om vi ska titta lite grann på hur själva plantvalsverktyget fungerar idag så kan vi gå in och titta på nästa slide. Och det är väldigt enkelt upplagt. Det ska vara användarvänligt i tanken. Så att om du ska välja en planteringstrakt så kan du antingen klicka i den här kartan som du ser, den här Google Maps-kartan. Då kommer det upp en liten prick där du vill plantera. Eller om du så vill så kan du ange latitud och longitud istället, koordinaterna. Ursäkta mig. När du har gjort det så trycker du på visa rekommendationer och då kommer du till en annan skärm där du visar olika typer av rekommendationer, men du visar också vilka förutsättningar för rekommendationerna du har, vilken höjd över havet, vilken temperatursumma du hade på den här platsen. Men en viktig sak här är att i det här steget så kan du välja klimatscenario och du kan välja lokalklimatisk justering. Och nu kommer vi tillbaka till den här rutan som jag pratade om tidigare. Den här rutan är 4x4 km stor och det är klart att inom den här rutan kan det finnas vissa lokalklimatiska skillnader från rutans medelvärde om man säger så. Det kanske är en nordsluttning, du kanske är på en högre altitud än vad medelaltituden på den här rutan är. Och då kan man justera för den här lokalklimatiska skillnaden. Och det är bland annat ett projekt som Skogssällskapet har finansierat för Skogfors del som precis blev färdigt med en arbetsrapport nu. Hur man skulle kunna förbättra den här lokalklimatiska justeringen. Ännu ett sådant projekt för att förbättra plantval. Men när man har gjort de här justeringarna så kan man gå ner och titta på resultaten. Och vad är det vi ser då för någonting? Jo, det är en rangordning med ett produktionsindex. Och om vi markerar det här så kommer vi att se att de här fröplantagerna rankas efter förväntad arealproduktion över en omloppstid. Och i det här fallet så de som är längst upp här står det 117 på. Och vad betyder det då? Jo, det betyder att de är 17% bättre än lokalt beståndsfrö. Lokalt beståndsfrö med den här gråa markeringen står det 100 på. Så det är liksom baseline. Och vad består då denna arealproduktion av? Jo, den består av i det här fallet såväl tillväxtförutsättningar, tillväxtpotential och överlevnad som vi ser till höger om den här listan. Och då kan det vara så, om vi tittar på de här två översta plantagerna i det här. Båda har samma förväntade arealproduktion över en omloppstid. Men om man tittar noggrannare så ser man att de har väldigt olika vägar dit. Den översta plantagen där har lite sämre överlevnad, ungefär 70% predikterad överlevnad. Men en väldigt, väldigt god tillväxt på de plantorna som överlever. Den andra plantagen, den har en mycket bättre överlevnad men en lite sämre tillväxtpotential. Och det här är alltså snittmedelvärden över en stor mängd olika planteringslokaler. Så här kan alltså skogsägaren göra ett aktivt val att vara lite mer, vad ska man säga, offensiv eller lite mer konservativ i sitt val av en fröplantage. Så det är en tjänst som vi har lagt till för att kunna hjälpa skogsägaren att göra bästa möjliga val. Så funkar plantval. Och om vi går vidare och tittar på en annan funktion i plantval så är det att när du har två stycken plantager, de här två översta av dem som vi tittade på, då kan du titta på kartorna för dem och se hur de, var någonstans de har sin bästa användning. Och i det här fallet är det ju mörkare färg desto bättre. Så man kan se hur de här fröplantagerna breder ut sig över landet och vi tycker att de är, vad modellerna predikterar att de presterar bra eller inte. Man kan jämföra plantagerna på ytterligare ett sätt. Är man på gränsen till att en plantage är utanför sitt huvudsakliga användningsområde men ändå presterar bra, då
då kanske man ska tänka sig att man kanske kan välja en annan som är mitt i sitt användningsområde, till exempel en hjälp i valet då. Men om vi går vidare till nästa så ska jag prata om en vidareutveckling av plantval, nämligen något som heter plantval optimal. Och det är så att plantval fungerar för enskilda trakter och är kanske mest lämpade för mindre skogsägare som vill hantera en planteringstrakt åt gången. Men de lite större bolagen, skogsägarföreningarna och andra, de har kanske många fröplantager, fröplantor från många olika fröplantager att hantera. De har kanske väldigt många trakter att hantera samtidigt. Och då blir ju frågan den, man har ju en begränsad mängd plantor och frö från de här olika fröplantagerna. Hur ska man på bästa sätt använda det här fröet och plantorna på de här trakterna? Och det är någonting som vi studerade tillsammans med, om vi tittar på nästa slide här, gjorde en studie tillsammans med Holmenskog 2015. Och det vi ser till vänster här är den faktiska planteringen som Holmen gjorde 2015. Och den gav ungefär 8,5% förbättrad tillväxt. De här olika färgplupparna här, det är alltså en trakt och en plantage. En annan färg är en annan plantage då i det här fallet. Och vad händer då om man använder plantval optimal med den tillgängliga mängden frö de hade och samma trakter? Jo, då blev det så att vi fick en ganska mycket större vinst. Om vi tittar lite grann på hur den blev så kan vi se här att den, om vi tittar på den nya resultatet där, så kan vi se att det blev en ganska ordentlig förbättring för Holmen om de hade använt plantval optimal 2015 med det frö de hade. Det blev en hel del skillnad i hur de här plantagerna används. Det kan man se på färgerna där också, men inte minst på den här vinstsiffran. Och det här visade sig vara så pass intressant att, om vi tar nästa slide då, att vi faktiskt, det blev till att vi utvecklade en vidareutveckling av den här plantval som heter Plantval Optimal. Och den finns på skogforsk.se. Och det var ett uppdrag från ett antal större aktörer som vi släppte i somras. Och den finns alltså fritt tillgänglig på skogforsk.se med dokumentation om hur den fungerar och annat. Och därmed så tror jag att min presentation är klar och vi är på väg att gå över till en frågestund. Och då vill jag fråga Ulrika huruvida det har kommit in några frågor till mig efter den här presentationen. Ja, det har kommit in en fråga så den passar jag på att ta upp nu och så kan vi ta fler frågor i nästa frågestund. Och frågan lyder så här. Kan jag använda verktyget plantval även när jag väljer frö för sådd av tall? Och ska jag i så fall tänka på något särskilt när det gäller fröer och inte plantor? I princip kan man säga att plantval främst är avsett för plantering med plantor. Men om man ska så, då kan man nog tänka sig att själva överlevnadsvärdet kan vara lite mindre viktigt. För så man oftast ganska mycket. Och om man har till exempel 75% överlevnad på en sådd så kommer det bli väldigt mycket plantor per hektar. Så att man kanske kan värdera tillväxtpotentialen något högre i så fall. Men fortfarande använda verktyget. För sorten och anpassningen är ju ändå densamma även om det är sådd eller plantor. Det tror jag var svar på den frågan, hoppas jag. Ja, tack så mycket. Då är det dags att gå vidare till Mikael Edman som är skogsförvaltare på Skogssällskapet. Hej Mikael! Hej Ulrika och hej på er alla lyssnare i Sverige. Jag heter Mikael Edman och jag är då skogsförvaltare på Skogssällskapet i Västernorrlands län. Här har jag varit i 14 år och de trakter vi föryngrade 2008 röjde jag då i fjol. Det är 12 växtsäsonger. Min förhoppning är att om 10 år så ska vi kunna komma ner under 10 växtsäsonger. När vi funderar på föryngring så börjar vi redan när vi har tänkt avveckla den gamla skogen. På den här bilden ni ser här så står det en granskog och här är då mina funderingar. Har den här granskogen vuxit bra eller är det röta i den? För är skogen bra, då vill jag återbeskoga med samma. Jag tittar även på markförhållanden, vilken markberedningsmetod som kan vara bra. Ett annat tips är att om det finns äldre hyggen i närheten, gå ut och titta på dem. Vad är det föryngrat med för någonting? Har det gått bra eller har det gått dåligt? Där kan man få tips så att man inte gör om samma misstag. Ni hörde tidigare Mats prata om plantval optimal.
Vill man plantera med förädlade planter så kan det vara idé att redan vid föryngringsstadiet gå in och beställa planter som man säkrar tillgång. Då har vi avverkat skogen och kan ta nästa bild. Och markberedning gör man för att förbättra villkoren för plantan. Dels att få en bra planteringspunkt, men också för att minska konkurrens med andra växter och sånt. Den vanligaste markberedningsmetoden är markberedning med harv. Det är den maskin vi ser i bild nu. Den görs på torra och friska marker. Man kör också harv när man ska ha fröträd eller vid sådd. Och vid sådd så har man numera då såddredskapen på markberedaren. Så kan vi titta på nästa markberedare som är en högläggare med rivhjul. Där är det alltid så att man planterar efterhand på de högar man lägger upp. Och det här kan vara lämpligt att använda på mer bördiga marker och även när det är lite svårare terräng. Och vi kan gå vidare och se på den sista av de här markberedningsmaskinerna som jag har tagit med i bild här. Och det är en grävmaskin. Grävmaskin, den tar man till dels när det är riktigt tufft. Det kan vara blöt och fuktig mark, torrmark. Det kan vara väldigt stenigt. Men man kan också välja att ta grävmaskin om det är så att man ska göra andra jobb med grävmaskin samtidigt. Och det kan vara att man ska underhålla gamla diken eller man ska reparera en väg eller kanske till och med anlägga en väg. Då kan vara idé att samordna och ta grävmaskin. När vi sedan har markberett så låter vi hygget vila ett år för att då plantera nästa säsong. Kan vi ta nästa bild? Här har vi då, har de satt igång att plantera. Och på skogssällskapet så anlitar vi då företag som är certifierade med utbildad personal för att de ska veta hur man planterar bra och hitta rätt planteringspunkt. Och vi planterar mellan 1600 och 2500 planter per hektar. Och det är lite beroende då på bonitet och vilka ambitioner man har med föryngringen. Är det så att det är produktion och hög bonitet, ja, då sätter man 2500 planter. Men är det låg bonitet eller att man kanske vill ha en blandskog istället, ja, då håller man sig i det lägre spannet. Och plantering är det säkraste sättet att lyckas med en föryngring. Men vissa marker, ta nästa bild. Vissa marker markbereder vi inte. Och det kan vara olika anledningar att man inte gör det. Vanligt är det om det är väldigt små trakter, om det är mellan halv och en hektar, så kan det kosta mycket att flytta dit markberedaren. Det kan också vara om det är väldigt brant och svår terräng. Om marken är känslig, det kan vara ett område med mycket fornlämningar. Då är det olämpligt att markbereda. Och gärna i tätorter, städer och bostadsområden. Oftast på mark som ägs av kommuner. Så då planterar vi utan att markbereda. Och då ägnar vi oss åt att grönrisplantera. Och grönrisplantering, det betyder att man sätter plantan vegetationsperioden efter avverkning. Så att ibland kan faktiskt avverkningsriset vara grönt. På den här bilden så har man nu tagit grot. Det görs inte alltid, men tar man grot så är det väldigt lätt att plantera riset kvar. Så får man vara lite mer noggrann och att leta planteringspunkter. Kan vi byta bild? Här ser vi då tre vanliga planttyper. Den här plantan längst till vänster, det är en täckrotsplanta och den är absolut vanligast idag när man planterar. Och plantan i mitten, det är en täckrotsplanta som har stått på friland ett år för att då få ökad rottillväxt och den kallas populärt plugg plus ett. Längst till höger så är det en traditionell barrotsplanta. Långt tillbaka tiden var all plantering barrot. Idag så är det egentligen bara i Götaland man har barrotsplantering. Och så byter vi bild igen.
Och här är egentligen det Mats pratade om tidigare, just det här med att olika förädlingsgrad av plantorna. Att vara aktiv, läs på och kolla vilka plantor är lämpliga för min trakt. Och beställ plantorna i god tid. Om vi byter bild igen. Så är ju inte farorna över i och med att man har planterat. Utan det finns olika former av hot mot att en etablerad plantering ska lyckas. Och det enskilt största hotet, det är faktiskt skadeinsekten snytbagge. Som gärna går omkring på de färska hyggena och gnager på plantorna. Tidigare använde man kemiska skydd mot snytbagge. Men de är nästan helt avvecklade idag och numera har man då mekaniska skydd. Och olika tillverkare har olika namn, men skydden består i princip av lim och sand och vax i olika variationer. Man kan också ha barriärskydd som består av en papp- eller plasthylsa, men de är mindre vanliga. Och sista steget, tar vi nästa bild. Sista steget för att lyckas med en plantering är tillväxtstimulans. Det här har funnits i några år och det är alltså ett kvävegödsel som man har i en flaska på planteringsröret. Man doserar lite grann gödsel innan plantan släpps ner. Och det gör att plantan får mycket högre rottillväxt och etablerar sig snabbare och växer och konkurrerar bättre med omgivningen. Det här är ganska nytt så vi vet inte hur det här kommer att se ut längre fram, men det är i alla fall väldigt positivt. Och i och med det här så har jag gjort min genomgång och nu ska ni få höra på Lennart Nilsson, förvaltare i Falun. Hej Lennart! Hejsan Mikael och hejsan alla åhörare. Då har det blivit min tur. Jag heter Lennart Nilsson och jobbar som skogsförvaltare i Gävle-Dala-området. Har även jobbat tidigare under ett antal år i Sörmland. Så jag har även den aspekten på en föryngring. Jag har jobbat som skogsförvaltare i ungefär 20 år. Ja, jag har fått en roll här att beskriva lite grann hur man i sin föryngring kan skapa en mer varierad skog. Vi har ju hört att det är mycket bra med plantering och man kan få de här extra produktionsökningarna. Men då vill jag också visa på då hur man kan skapa en mer varierad skog med andra metoder. Då går vi vidare till nästa punkt då. Och en av de absolut viktigaste bitarna först är att göra en ståndortsanpassad sitt skogsbruk. Det gäller liksom att tänka till då för att få den här variationen i skogen att vilket trädslag passar bäst på de olika markförhållanden. Den här bilden illustrerar att ganska tydligt då att på de torrare markerna så passar trädslaget tall och de här mellanmarkerna så är det mer gran och sen då där det är fuktigare så blir det mer lövträd. Sen är det förstås att i de här gränslanderna så blir det den här blandskogen som vi också många gånger eftersträvar. Ytterligare ett sätt att få en variation i sin skog är nästa där. Och det är självsådd. Att använda sig utav fröträd eller skärmträd. Det kan vara både tall, gran eller lövträd, beroende på markförhållandena, som vi sa, den här ståndortsanpassningen. Och en självsådden ger då en stor variation då utav olika trädslag. Vill man jobba med björk på sin mark, då kan ett bra tips vara att man ska göra sin markbehandling, markberedning som Mikael talade på tidigare, i juli månad. Inte för tidigt under våren för då eller på hösten utan precis i juli månad första halvan i och med att fröfallet från björken kommer i andra halvan av juli. Då får du en optimal start för björken.
som annars är väldigt svårt för konkurrensen. Ja, vi kan ta nästa. Förutom då självsådd där det är liksom faller ner ifrån de här träden som står, så kan man även jobba aktivt med sådd och ha ett mer förädlat frö då. Och det här visar bilder på sådd där man har använt sig av tall, men det finns även möjlighet att så då de andra trädslagen beroende på vad det ståndortsanpassade skogsbruket vill ha då. Ja, vi går vidare. Och något som kan skapa just den här variationen i sin skog är efter man har fått en lyckad föryngring är det att ha en tidig röjning. Att vara med röjsågen så att man kan välja trädslag och få den variationen i olika trädslag som man eftersträvar. Eftersläpar man med röjningen, då är det ett antal trädslag som tar över och då kan man inte få den här variationen i trädslag. Så att komma in tidigt och på det viset använda röjsågen och på det viset få en variation i sin skog, det är jag att rekommendera. Och det här är ju förstås då tidigt, det varierar ju väldigt beroende på om man är i Götaland eller säg södra Mälaren eller man är Bergslagen och norrut. Alltså, det är den som känner marken bäst där man har sin skog då. Ja, nu går vi vidare. En annan sak som ju kan påverka det här lyckade föryngringsresultatet och göra att det blir du inte får den variationen, det är ju viltet. Och man kan jobba på olika sätt och det har jag gjort under många år då för att skapa foder åt det vilda då. För de behöver ju äta någonting. Och här ser ni en fröträdställning där jag fällt frötallen här redan under december månad. Och sen då har den här fått lägga då, sen den här bilden är tagen i april. Och då ser ni att man har egentligen ätit upp allting som var ovanför snön. Det är uppätet det gröna, men att det som var under snön kvar då. Det är ett sätt att vara rädd och skapa foder. Vi går vidare, visar en ytterligare bild på det. Här är asp som har ramlat på ett, eller naturvårdsträd som har ramlat på ett hygge då. Där då aspens betydelse är väldigt intressant och ni ser de har varit högt upp i kronan och gnagt sin bark här. Jag har även jobbat med att i gallring valt att inte köra ut aspen under vintern utan låter den vara kvar tills i maj månad och så då hämtat ut aspen istället då för att just skapa fodret och vara rädd om det. Ja, vi tar vidare. Här är också en resurs som är egentligen bortglömd av många och det är kraftledningsgator. Att be ledningsägarna när de kommer och ska göra sin röjning inte koppa ner vid stubben alltihopa utan helt enkelt koppa dem upp i midjehöjd eller brösthöjd och sen låta viltet när det slår om de här då ta hand om och sköta det här då. Det här är någonting som man verkligen borde bli mycket mycket bättre på runt om i Sverige. Och inte liksom röja bort det här maten som finns under kraftledningsgator. Det här räddar ju det kontinuerligt foder här och det räddar de plantorna så vi får en variation i vårt skogsbruk. Ja, vi går vidare. Här ser ni en kraftfullt betad tallskog då. Och ett sätt då att motverka den där, förutom det här foderproduktionen som jag pratade om då, är den här bilden sen då. Där jag faktiskt står då framför en planta som är viltskyddsbehandlad. Toppen är viltskyddsbehandlad de sista 5 åren. Och ni ser då att toppskottet har hela tiden blivit klara sig från betning. Mina sidoskotten har ätits. Ni kan se det lilla vita medlet under det nya toppskottet där. Så att en sak kan vara mycket bra att använda också. Och effektiv det är alltså viltskyddsbehandling då på sin plantering. Just. Och jag brukar göra så att jag lever efter mottot var rädd om det som är annorlunda. Då kan jag få möjlighet att få den här variationen i trädslag. Så att det brukar skicka med till mina röjare och huggare i skogen att var rädd om det som är annorlunda. Då tror jag det strax börjar bli dags för frågor.
Och vi skickar bollen vidare till Ulrika och undrar om det kom in några frågor till oss. Ja, det har ramlat in en hel del frågor här efter förra frågestunden och många av dem är riktade till Mats. Så jag kommer att börja med att ställa några frågor till Mats här först. Och då lyder den första så här. Finns det någon klimatmässig vinst med att blanda plantor från olika plantage på samma område när jag planterar? Ja, det var en intressant fråga. En fröplantage som de är anlagda i dagsläget har en väldigt stor robust genetisk variation i sig. Det kan väl kanske finnas två skäl till att man skulle kunna tänka så. Det ena är om man har till exempel en plantage som vi hade i exemplet där, att den presterar väldigt bra i tillväxt och med lite sämre överlevnad och vice versa. Då skulle man ju möjligen kunna tänka sig att blanda de här båda på en trakt. Det andra är väl när plantval kommer att få sin nya förbättring, när vi får väldigt många olika klimatscenarier att välja mellan. Då kan det faktiskt vara två olika plantager till exempel som är bäst på en trakt. Och då skulle man ju till exempel kunna välja att mixa dessa båda för att, ja, vad ska man säga, minska riskerna lite grann. Det skulle jag väl säga är de alternativen jag kan tänka på nu som är relevanta. Ja, det tror jag var svar på den frågan, hoppas jag. Tack så mycket. Sen har vi ett par frågor som vi får se om du kan svara på dem. Men det gäller mycket när man beställer plantorna och vem man då kan köpa dem av. Vi får se om du kan svara på de här frågorna. Hur prioriteras köpare av förädlade plantor? Det känns tämligen lönsamt att välja dem med högst förväntad förbättrad arealproduktion. När är det först till kvarn som gäller eller vem får de bästa plantorna? Ja, det är väl kanske en fråga för plantproducenterna att svara på, inte för mig på Skogforsk att svara på. Men i princip kan man ju säga det att om man kör plantval optimal så kommer man ju göra någon sorts samhällsekonomisk optimering, åtminstone optimering över de trakterna. Så de plantorna med bäst produktion kommer att hamna på bäst boniteter. Sen är det klart att om man som privat skogsägare vill ha det bästa materialet på sin trakt, då måste man ju försöka ligga på plantproducenterna och försöka få tag i det materialet då. Men egentligen är det en fråga för plantproducenten och inte för mig att svara på, skulle jag vilja säga. Jag förstår det, precis. Och en annan fråga är hur man liksom kan se vem som tillhandahåller, säljer det fröet eller plantan som man är intresserad av. Om man har hittat då vilket som skulle ge bäst tillväxt för sin trakt. Vem säljer det fröet då? Ja, bra fråga. Det kom jag aldrig in på i verktyget. Men när ni såg att jag visade att man kunde titta på kartorna på plantagerna. När man har den här listan uppe med rekommendationer så kan man klicka på den plantagen man är intresserad av. Och då kommer upp en lista med information om den plantagen. Och längst ner på den listan så står det vilka som är ägare. Och jag såg den där frågan i chatten och jag kan ju säga det att T13 Njuparna ägs till hälften av Sveaskog. Så det är väl Svenska Skogsplantor, Holmen, Bergvik, där har det blivit Stora Enso Plantor nu då, och Norrskog som är ägarskap i T13 Njuparna. Så att någon av de plantskolorna som borde vara lämpliga att kontakta i så fall då. Tack så mycket. Då har jag en fråga till Mikael här. Som rör det här med barrotsplantor. Du nämnde ju att det bara är i Götaland som man använder barrotsplantor idag. Bör vi gå över till plugg eller något annat? Vad finns det för- och nackdelar? Ja, jag antar att den frågan kommer från södra Sverige. Och nackdelarna med barrotsplantor är väl egentligen att det är en dyr metod att plantera. Att det är billigare att sätta täckrotplanta. Och jag är ju inte expert på södra Sverige, men jag skulle tro att det går lika bra med en plugg plus ett planta. Men då kanske inte det är så att man använder, för det använder ju plantbord där nere. Jag hoppas det svar på frågan. Tack så mycket. Annars får frågeställaren skicka in en fråga till helt enkelt.
Då har jag en fråga till Lennart som gäller det här med viltskydd. Vad skulle du säga, fungerar sådana här mekaniska viltskydd, till exempel metallbrickor på toppskottet? Ja, jag har också, hejsan, jag har också sett och läst kring de här metallbrickorna nu senast. I en av de här skogstidningarna så var det också någon form av hylsa. Jag tror det var mer papphylsa som man kunde sätta uppe på. Jag har inte själv provat det och så då, jag har bara läst vad de säger kring det där. Så att jag vågar inte säga hur bra det är. Sen kan man ju ändå vara lite skeptisk till att få tillsätta metall ute i naturen, kan jag tycka. Då måste det vara bättre med något papphylsa om den håller då ett antal år. Det måste ju hålla ett sånt här medel då, om det är ett sånt här som man sätter på en gång då, att det ska följa med toppskottet upp. Det är ju det som är, när man då behandlar med viltskyddsmedel, då måste man behandla om då varje gång på hösten där i september, oktober. Den här hylsan, papphylsan de hade häromdagen och visade för någon vecka sedan var det väl, den följer ju med när trädet växer då, hur det är med den här metallbiten. Det, jag vågar inte säga det, jag har inte provat, jag har ingen erfarenhet kring det. Men säljer de det så då lär de väl vara okej då. Ni får prova om ni tycker själva att det är intressant. Ja, ja det var väl mitt svar då. Mm, tack så mycket. Då har jag fått in ett par frågor som rör alternativa trädslag. En fråga om sitkagran. Kan jag plantera sitkagran i den 62:a breddgraden? Och var kan jag få tag i dessa? Och jag tänker att jag börjar med att ställa frågan till Mats och så får vi se om du känner att du kan svara på den frågan. Och annars kanske du kan skicka den vidare till någon av de andra. Ja, jag kan försöka lite grann i alla fall. Sitkagran är inte min absoluta specialitet. Men mig veteligen så är den väl mest lämplig i Västra Götaland. Maritima områden, den trivs ju bra kustnära. Sitkagranen. Man har testat den funkar bra i Norge bland annat. Men 62 breddgraden låter rätt långt norrut måste jag säga. Det är ju knappast maritimt klimat där så att jag skulle nog säga tveksamt på den. Men jag är inte heller expert på just sitkagran. Så jag får nog lämna över det till någon av de andra och kanske se om de har några åsikter kring sitkagranen. Då kanske jag kan flika in. Jag jobbar ju i det området 62-63 breddgraden och som Mats var inne på sitkagran i maritim. Jag skulle kunna tänka mig att ytterst kustnära kan det tänkas gå med sitkagran, men jag skulle tro att vissa år får man problem med frostskador för att den inte är gjord för kalla vintrar utan kanske temperaturen är till 10-15 minusgrader går bra. Sen är det risk att man får frostskador. Mm. Det var bra så. Mm, tack. Mikael, då kanske du vill fortsätta på nästa fråga. För det rör ett annat trädslag. Jättetuja. Är det något att satsa på, skulle du säga? Ja, nu kommer vi in på specialplanteringar. Jättetuja är ju inte planterad i särskilt stor omfattning i Sverige. Men det är ett intressant trädslag. Och jättetuja bör man ha på bördig mark, gott om vatten och inte frostlänt. Men idag finns det ingen avsättning utan det är möjligtvis för eget behov eller egna experiment. Ja. Mm, tack så mycket. Då har vi en fråga om viltbete igen och jag skickar den till Lennart. Den lyder så här. Oerhört intressant om viltbetet. Ledningsgatorna är väldigt underutnyttjade som viltfoderbete, för ledningsägarna bryr sig inte om det alls. Hur skulle man kunna skydda ädellövet för att få det att bli trädbildande i större omfattning? Ökning av ädellöv måste ske i större omfattning för att kunna bli självföryngrande också. Ja, jag förstod att det var liksom att frågeställaren tyckte precis som jag att det är underutvecklad resurskraftindikator. Så att där håller jag med honom helt och fullt eller henne. Sen då det gäller hur vi kan då få mer ädellöv
i våra skogar så är det ju förstås att, som jag visar på här lite grann, skapa foder ute i miljön så att det finns alternativ till att gå och äta på det som du vill. Men det är klart, ska vi nu ha klart för oss så är det en sådd eller liksom en inblandning så du får en sådd ute i din skogsmark. Då kan du få fler. Har du sådd eller självsådd så får du fler stycken som du kan jobba med då i föryngringsfasen. Jag tänker till exempel ek brukar ju kunna komma uppkrypande lite grann då, i en lövgranskog. Så att säga. Och då om man hjälper röjsågen så får man vara rädd om de träslagarna. Annars är det ju nog väldigt krasst många gånger när man har väldigt mycket vilt att man bör bygga någon form av hägn runt sin plantering som får vara i ett visst stadium då. Men det går också att liksom, som sagt att jobba i den med röjsågen och vara rädd om liksom det som kommer då. Att det gäller ju att de som röjer kan alla träslagarna. Framförallt då när man röjer året runt när det inte finns löv på dem så måste ju känna till de här. Ja. Så kunnig personal och vara rädd om det som är annorlunda där och då verkligen vara tydlig i sin beställning på vad man vill vara rädd om då i den här röjningen som ska utföras. Ja, det var ett litet krångligt svar kanske, men så är det. Tack. Tack så mycket. Då har vi en till fråga om plantval här, Mats. Kan man se vilken sorts planta det är i plantval, om det är barot till exempel? Nej, det kan man inte, utan det är bara, vad ska man säga, härkomsten eller proveniensen. Så det är väl återigen det att man får titta med ägarna till de här fröplantagerna som man är intresserad av och höra sig för vilka planttyper det finns att tillgå helt enkelt. Så att, nej, det gör det inte. Det är nog svar där. Tack. Då har vi en sista fråga här som jag tror kanske är lite svår för deltagarna här att svara på. Men jag tänker att jag skickar den till Matt till att börja med och så får vi se om du har någonting att säga om den och om du vill skicka den vidare. Det gäller egentligen skogslagstiftningen. Bör vi börja se över vår skogslagstiftning med tanke på klimatförändringarna när det gäller föryngringsmaterial och främmande trädslag? Ja, men det kan jag nog kanske försöka svara på. Det är faktiskt en del i det här. Jag nämnde ju det här stora EU-projektet B4S tidigare i min presentation och en av de spörsmålen som har dykt upp där, det är ju det här att vi har de lagar och regler, skogslagstiftningen och användningen av exotiska trädslag. Det är någonting som vi kommer att behöva se över när det gäller hur man ska anpassa för ett framtida klimat. Det är i forskningsstadiet än så länge, men vi ser ju resultaten på vad som händer med till exempel användningsområden och frözoner när vi lägger på ett framtida klimat. Helst om man tar lite något av de här vad som säger, värre klimatscenarierna. Och det är väl någonting som vi har ju en kontakt med bland annat Skogsstyrelsen som en stakeholder i det här projektet. Så att jag skulle nog, min bedömning är i alla fall att vi kommer att behöva se över en del av de där frågorna och satsa mer på möjligheten för det som kallas assisted migration, alltså att flytta material och kanske till och med ändra träslag och ta in träslag som fungerar på andra klimat än vad vi har idag. Det tror jag och det jobbar vi lite grann med i de här projekten tillsammans med beslutsfattarna faktiskt. Så att jag skulle nog säga att ja, det tror jag. Tack så mycket. Vi hinner med en sista fråga. Och nu har sen chatten stängt för att sen är det dags att avrunda. Och den är också ställd till dig, Mats. Kan den ökade förädlingen orsaka värre snöbrott i framtiden, tror du? Eller vi kanske kan, du kan börja svara så får vi se om du vill skicka den till Lennart eller Mikael också. Alltså, den här typen av skador är ju alltid en kombination av förädling och skötsel. Det är väl svårt att säga. Vi har inte sett de effekterna i våra fältförsök att det förädlade material som växer snabbare skulle drabbas värre än de testsorter vi har med som är beståndsfrö. Men jag skulle väl säga att det är någonting man får hålla ögonen på och kanske eventuellt anpassa skötseln lite grann till det förädlade materialet och den plats man planterar på. Men jag kan ju höra vad de andra har att säga om det också.
Lennart. Ja, jag kan svara lite grann på det där. Jag har ju själv erfarenheter kring det med snöbrott och liknande, och jag får nog säga precis som det Mats var inne på lite grann. Har man en aktiv skötsel så att man är med röjningen kanske ett par gånger, till och med kanske tre gånger i en tallskog om man är i liksom södra, jag säger Svealand, ja, Bergslagen och söderut. Då har man runda fina kronor på de här, och då lägger sig snön jämnt över den här kronan. Och då får man minimal chans till snöbrott. Det är ju när du får de här enkelsidiga kronorna när du har missat i din skötsel som gör att snöbrotten ökar. Sen är det klart kombinationen med kraftigt med snö och sen så kanske det kommer och det hänger på bra och fryser på med vind. Då kan det vara kämpigt. Men som sagt, om en skötsel där du har en rund och fin krona, då är det lika tyngd på, runt om på hela. Så är den erfarenhet jag har. Tack. Tack så mycket. Och med det har det blivit dags att avrunda seminariet. Jag vill tacka så jättemycket för alla som har varit med och lyssnat och som har ställt intressanta frågor i chatten. Jag vill slå ett slag för att man kan gå in och prenumerera kostnadsfritt på vår tidning Skogsvärlden och på vårt digitala nyhetsbrev. Om du vill veta mer om vår skogsförvaltning så kan du gå in och fylla i vårt formulär så blir du kontaktad av en skogsförvaltare. Och du kan också följa oss i sociala medier på Facebook, LinkedIn, Twitter och Instagram. Tack så jättemycket. Hej då!